Och Hannes kommer föreläsa med titeln En ekonomi för välbefinnande inom planetens gränser. Jättekul att ha dig här, Hannes, och välkommen upp på scen, som vi då säger. Tack, vad kul att vara här och vara med i det här projektet. Så jag valde titeln En ekonomi för välbefinnande inom planetens gränser. Och det är ju i princip det som Kate Raworth och Donut Economics pratar om. Så jag tycker det är ett bra mål för ekonomin och samhället. Liksom. Håller ni med? snarare än kanske så hög BNP som möjligt. Och jag heter Hannes Anagrius och jag driver den här podden Tillväxtparadigmet, och det är väl lite anledningen till att jag blev inbjuden. Där går vi in på liksom vårt ekonomiska system med hjälp av olika kunniga gäster, lite forskare, ekonomer och debattörer. Och titta på olika delar av vårt ekonomiska system, varför det är ohållbart och alternativ, hur man skulle kunna göra det ekonomiska systemet för att uppfylla det här då. Jag hörs bra, eller? Jag vet inte var min mix sitter. Ja, nej, det är perfekt. och just som jag pratade om med Vera här, så har jag tidigare pluggat på Stockholm Resilience Center, som är ett miljöforskningsinstitut för hållbarhet, hållbar utveckling. Och där i mitt masterarbete så studerade jag en lokal valuta i Kenya och dess bidrag till hållbar utveckling. Men det kan vi komma in lite på i slutet. Men kul att vara med i alla fall. Då tänkte jag börja med att prata lite om rörelser. För jag ser lite ett behov av att miljörörelsen och kan man säga andra förändringsrörelser som vill ha ett mer hållbart samhälle behöver tänka lite mer i visioner. För alla framgångsrika rörelser i historien har liksom drivits av en strävan att förbättra livet för oss här idag, eller för en grupp som man anser att man tillhör. Till exempel rösträttsrörelsen kämpade ju för att man ska bestämma över politiken och samhället. Kvinnorättsrörelsen och medborgarrättsrörelsen kämpade mot diskriminering och för självbestämmande. Och arbetarrörelsen för bättre arbetsvillkor och ledig tid och sådär. Men liksom miljörörelsen har lite problem, för att det är svårare att se vad den direkta förbättringen är, ska jag säga. Det är ju sant att rösträtt och arbetsvillkor spelar ingen roll på en död planet. Men det engagerar liksom inte några stora massor, tror jag. Det engagerar många, men jag tror att det skulle behövas mer av en riktning dit man ska. Så jag tänker att miljörörelsen skulle behöva en bättre vision än den här, som är alltså att slippa en katastrof. För om man liksom inte har något att sträva mot, så är det tryggare att hålla kvar vid systemet eller samhället som man lever i nu, är min tanke. Men då, det här har ju många politiker insett, att man behöver locka med någonting, så då pratar man mycket om att klimatomställningen ska ge nya jobb, det ska ge öka konkurrenskraften för landet och ge tillväxt. Men det här bygger på någon slags fortsättning på moderniteten, eller det system vi har nu. Och det utgår från dels att den ekologiska krisen är en teknikfråga som man kan lösa inom vår ekonomiska modell, och dels att det är ett mål i sig att upprätthålla dagens samhälle och dagens ekonomi.
Och ja, ni, jag vet ju inte riktigt era bakgrunder, men några ekonomer, några kanske intresserade av hållbarhetsfrågor och sådär, men ofta i den snävare krets som jag pratar i så vet man ju att det behövs mer än teknik, liksom teknikomställning. Och ja, också att målet ska vara att behålla det samhälle vi har nu är lite absurt, skulle jag säga. Och det kommer jag tillbaka till. Men ja, lite om vad vi är nu i klimatfrågan. Så har energianvändningen ökat exponentiellt efter andra världskriget i hela världen och i alla rika länder. Och 80% av all energi är fortfarande från fossila bränslen. Så om man ska liksom klara Parisavtalets mål så måste de här utsläppen minska på 20-30 år. Samtidigt som ekonomin ska växa då. Och enligt vissa prognoser vara dubbelt så stor om 30 år. Och det, även om vi har liksom ren energi och effektiv teknik så är ju våra naturresurser begränsade. Här är till exempel stålproduktionen i Kina. Och materialanvändningen ökar ju varje år. Så även om man löser energiproblematiken så ökar naturresursanvändningen av ökad produktion. Det har liksom följts åt som tvillingar. Och det kan vi också ta i slutet av olika idéer om att frikoppla och tjänstesamhälle och sådär. Men alla de lösningarna har liksom stora problem. Men jag tänker lite vända på det och så här, varför ska vi hålla kvar vid den idén om att vi måste ha tillväxt om det finns andra sätt att uppnå våra mål på? Och ja, och ni kan känna till att i genomsnitt så har liksom populationerna av ryggradsdjur minskat med 70%. Vilket är ganska deppigt. Men här lånar jag ett citat av forskaren Christer Sanne. Han liknar då alltså klimatutmaningen med en rulltrappa, att man försöker minska utsläppen hela tiden genom att gå ner för rulltrappan, men den tar oss hela tiden uppåt på grund av tillväxten. Så det blir som en, det är som att vi gör utmaningen svårare än vad den behöver vara. Och det kan man se till exempel när International Energy Agency sammanfattar liksom energianvändningen i världen varje år och utsläppen. Och då den här stapeln med flera färger, det är hur vi har lyckats minska utsläppen genom förnyelsebar energi och energieffektiviseringar. Så då har vi minskat utsläppen, men samtidigt den här mörkblå stapeln, jag vet inte om ni ser min mus, men det står för utsläpp som de kopplar till tillväxten. Så de här vinsterna tar sig ut dubbelt upp av ökad tillväxt. Och det är inte så konstigt eftersom i vårt ekonomiska system så leder ofta effektiviseringar till ökad produktion och tillväxt. En så kallad rekyleffekt som vi kan också prata om sen. Och varför är då så många ekonomer och politiker fixerade vid tillväxt? Jo, för att det är sätt att uppnå saker som vi vill ha i samhället. Det är ihopkopplat med förväntningar, politiska förväntningar och inbyggda förväntningar i finanssystemet mycket. Så
först och främst skatter. Man tänker att man behöver tillväxt för att finansiera välfärden. Och jobb och försörjning, tillväxt för att hålla uppe sysselsättningen så att vi inte får för mycket arbetslöshet. Och sen och det här, ni som är ekonomer känner ju igen det här. Och investeringar, tillväxt för att möjliggöra liksom, investeringar i nya företag. Och sparande, tillväxt för att pensionssparande till exempel och mot att vi har inflation hela tiden. Och sen pengar, och det här pratas inte så mycket om och är en liten komplicerad fråga som vi går in på i podden lite mer djupgående om man vill lära sig. Men våra digitala pengar skapas nu av privata banker när de ger ut lån. Och det gör att när vi ökar, när vi skapar mer pengar i samhället så skapar vi mer skuld. Och det blir som en inbyggd beroende av att vi behöver tillväxt för att kunna betala de här skulderna. Är det någon fråga på det här? Nej. Har ni pratat om det här tidigare? Man har ju egentligen massa frågor, men jag tror ja. Jag kan men det finns andra sätt att nå de här målen, tänker jag. Att använda tillväxt för att finansiera välfärden är ju ett sätt att slippa omfördelning. Och så det är ett enkelt sätt för att undvika politiskt känsliga strider. Liksom. Men omfördelning är ett annat sätt. Ser ni eller ser ni ansiktena på höger sida av skärmen? Vi ser. Okej, bra. Och arbetstidsförkortning är ett sätt att alltså, dela på det arbete som behöver göras. Istället för att några jobbar ihjäl sig och några inte har jobb. Får jag bara ställa en fråga där? Men ja. Det kräver ju också att jobb kan växlas. I dagens samhälle är det ju så att de som jobbar ihjäl sig, men det finns alldeles för många som inte är anställningsbara. Eller, alltså, förstår du mig? Absolut. I den teorin funkar ju om man kan se en timme arbete som en timme, men hur löser vi den? Det ska ju finnas rätt kompetenser och matchning och sånt där också, absolut. Så det är ju, det här är en del av det, tänker jag. Men ni kan komma in på det igen med arbetstidsförkortning. Men möjliggöra att företag kan göra investeringar, man behöver inte använda börsen eller att aktievärdet ska öka, utan man skulle kunna ta in lån också till företaget för att finansiera en investering. Men det har ju att göra med olika företagsformer som vi också kan snart komma in på. Och en större ekonomisk grundtrygghet gör ju att man inte behöver spara ihop lika mycket för framtiden. Och man skulle också kunna ha lägre inflation med ett annat slags system. Och sen så finns det, det kommer jag också in på igen, men det finns förslag på hur man skulle kunna göra pengar som inte är kopplade till skuld. Men jag vill ändå ställa frågan om så här, är vi nöjda med det samhället som vi har nu? Är det något att hålla fast vid när den rikaste procenten i världen äger dubbelt så mycket som i princip alla andra? Är ju en ganska absurd konsekvens av det ekonomiska system som vi har. Och frågan är om vi blir lyckligare i rika länder av ökad produktion och ökad konsumtion. Och den här seriestrippen tycker jag visar det ganska bra. Det är konsumtionssamhället som pressar oss att liksom aldrig bli nöjda och alltid stressa vidare. Och det är ett ganska bra citat av Tim Jackson som är en tillväxtkritisk ekonom. Att
i dagens samhälle så övertalas folk att spendera pengar som vi inte har på saker vi inte behöver för att göra intryck som inte varar på folk vi inte bryr oss om. Och då kanske många tänker att jag ska börja prata om planekonomi eller att vi ska gå tillbaka till 1800-talet och leva som bönder. Men det tänker jag inte göra. Jag tänker såklart att vi behåller ju demokrati, modern teknik, välfärdssamhället och marknader. Men snarare, som kanske förra föreläsningen var inne på lite, så borde ekonomin designas så att den faktiskt gör det som vi säger att ekonomin ska göra. Nämligen hushålla med resurser och få ut så mycket välbefinnande som möjligt av så lite resurser som möjligt. Och skapa marknader som fungerar fast där företag syftar till samhällsnytta snarare än maximal vinst. Och i och med att vi samhället aldrig varit så rikt som det är nu, så borde vi ju ha råd att göra så att ingen är fattig. Jag tror det var Kate Raworth som hänvisade till en uträkning om att utrota extrem fattigdom kräver inte ens 1% av världens BNP. Och jag tänker att vi borde ha råd att, eller tid att också hinna vara och paddla på en torsdag och ta det lugnt. Men förespråkar man då, eller behövs det då i ett sånt typ av samhälle, en sänkt levnadsstandard? Då tänker jag att det beror lite på vem man är. Alltså nu om man tittar på utsläpp bara inom Sverige i olika inkomstgrupper, så är det ju väldigt stor skillnad. Den rikaste procenten till vänster släpper ut mycket, mycket mer. Så då kanske det handlar om att man behöver förändra livsstilen ganska mycket. Medan för de fattigaste kanske det räcker med teknik, en annan teknik eller smart liksom, system för att dela på saker och ja, ersätta liksom, bil med tåg och så vidare. Medan den rikaste, där kanske faktiskt behöver minska volymerna av det man konsumerar. Men då tänker jag, nu ska vi se, jag har mina anteckningar. Ja, men vad är det vi ska kämpa för nu? Vad ska den här nya rörelsen kämpa för som vi kan ha nytta av? Inte bara, alltså det är ju väl så gott moraliskt argument att vi ska liksom kämpa för människans överlevnad för våra barn och så. Men vad kan vi ha direkt nytta av kring det här samhället? Och då tänker jag på en sak som, det här är några exempel, garanterade basbehov, alltså att slippa stressen av att inte kunna ha råd med mat och hyra, det mest grundläggande, eller att man skulle halka ur systemet om man råkar bli sjuk eller mår dåligt, eller för att det inte finns tillräckligt med jobb att söka. Ja, och då kan jag komma in på hur sen då. Men, och frihet som jag tänker, snarare än att man kan välja massa olika mer eller mindre ohållbara pensionsfonder, så handlar det kanske mer om sin, att ha makt över sin tid, ha mer tid att leva och välja vad man vill göra med den tiden. Och sen att vi behöver mer demokratisk kontroll över viktig så här, infrastruktur, och där tycker jag betalsystemet är ett bra exempel, för där har några få stora privata banker kontrollerar betalsystemet och vårt sätt att betala. Vi är helt beroende av dem.
Elnät är ett annat sånt exempel. Och sen har vi lärt oss av covid och kriget som är nu i Ukraina och ökade energipriser i världen att vi behöver mer krisberedskap. Och en liksom mer lokal gemenskap tror jag många saknar. Och det skulle lösa många sociala problem. Och en marknad att lita på så att man kan produkter, att man vet att de produceras på ett schysst sätt, att de håller, att man inte blir lurad. Och det finns förslag som jag tänker koppla in väldigt bra till de här sakerna att kämpa för, som vi diskuterar mer om i min podd, men som jag nämner lite kortare nu. Basinkomst är ett sådant förslag, att ge alla en grundtrygghet. Men också man kan göra saker, fler saker som alla behöver gratis samhället, som kollektivtrafik. Det blir mindre katastrofalt då om någonting som en stark miljöpolitik gör att något företag behöver minska sin produktion så att folk blir arbetslösa, så gör inte det lika mycket. Och kortad arbetstid gör att man får mer tid att leva. Och ekonomisk demokrati, det kan man också prata om andra företagsformer som not-for-profit-företag där all vinst återinvesteras i samhällsnytta istället för plockas ut av externa ägare, och där vi som jobbar skulle kunna ha mer inflytande och makt över vår arbetstid och över produktionen. Och suveräna pengar, det är då en reform som skulle göra att istället för att alla pengar skapas av privata banker så skapas alla pengar av centralbanken. Och sen funkar bankerna som in- och utlåning, så många tänker sig att det funkar nu. De sköter betalsystem, eller betalsystemet som infrastruktur sköts av centralbanken. Men det är lite komplicerat. En kollaborativ ekonomi som är mer lokalbaserad, där vi kanske producerar mer mat lokalt, energi och gynnar mera småskaliga aktörer, men också att man kan använda sig av civila organisationer och privatpersoner som kan utbyta tjänster, och det är lättare att dela på prylar, kläder och saker. Olika system för det. Delande ekonomi är ett annat ord för det. Och där tror jag verkligen att lokala valutor skulle kunna ha en väldigt viktig roll för att gynna den typen av ekonomi. Och det skulle både stärka oss vid kriser, att vi blir mindre beroende av importerade produkter, importerad energi och så vidare, importerad mat, men också stärka community och en lokal gemenskap, social gemenskap. Och som en bonus så skulle de här sådana här förslag gör att ekonomin inte behöver vara lika beroende av tillväxt, så att den inte kraschar när vi får utebliven tillväxt. För att det gör att vi kan få mer fritid istället för mer konsumtion. Not-for-profit-företag kan ju växa i en uppstartsfas, men måste inte fortsätta växa sen man inte beroende av liksom aktievärdet, att hålla koll på det.
Och suveräna pengar gör att vi får ett mer stabilt penningsystem där vi inte får ökade skulder hela tiden, vilket gör att vi inte är beroende av tillväxt. Och ja, en kollaborativ ekonomi är att vi kan lita mer på att vi får schyssta produkter. Ja, och alltså, om det blir olika typer av kriser eller störningar så, så kan vi tillgodose våra behov ändå. Och det gör att ekonomin blir mer fri. Vi är inte så fastlåsta vid tillväxt längre. Men istället så får vi ha en väldigt stark reglering och låsa fast oss vid de planetära gränserna. Och då gör inte en kraftig miljöpolitik att det blir inte den här kraschen eller konfliktlinjerna som är idag mellan så här, ska vi, ja, ni vet, nu när det har varit med bränslepriserna till exempel. Ja. Och sist så tänkte jag bara ett sätt att illustrera hur det skulle kunna vara en bra att växla från det samhälle som vi lever nu mot den här typen av ekonomi. Då kan man ju se det som att nu arbetar en medelinkomsttagare en viss arbetstid för att få sina basbehov tillgodosedda. Basbo står det där. Och det måste alla göra för att få pengar till mat och hyra. Sen kanske man jobbar lite mer för att få vissa prylar som gör en lite mer, skapar lite mer bekvämlighet eller att man får en status eller en identitet. Och så jobbar man lite mer för olika upplevelser som kultur och restaurangbesök eller resor. Och många arbetaryrken eller folk som tjänar mindre. Ja, det här är ganska svettigt. Man jobbar mycket och många sliter ut sig och blir utbrända. Och detsamma för låginkomsttagare eller många arbetaryrken, så jobbar man lika mycket men man för basbehoven. Man får inte lika mycket prylar och upplevelser. Så man då tänker att man kan locka med att man behöver i princip inte jobba alls för att få det mest grundläggande. Men om man vill ha vissa prylar som vi också skulle kunna tillgodose på andra sätt istället för ägande, så kan man ju hyra eller dela på saker. Det kan finnas sådana system. Så att man får tillgång till saker man behöver men inte behöver äga allt. Så jobbar man lite mer och så jobbar man lite mer för att få desto mer av upplevelser och kultur. Och saker som inte tär på miljön så mycket, som vi skulle kunna göra billigare genom skatteväxling och sådär. Och då mår man lite bättre för man behöver inte jobba lika mycket. Och detsamma om man tjänar lite mindre, så kan man i alla fall få sina basbehov tryggade. Och lagom mycket prylar och upplevelser. Så det var mitt sätt att illustrera det på. Och då tänker jag att det här ger en, tappar jag bort mina anteckningar, men det här ger en ekonomi som är mer fri och ett samhälle som är mer ihopkopplat och där man mer kan liksom använda sina egna förmågor och kreativitet till att, särskilt i en mer lokal ekonomi där man ser dem man har utbyte med, att man mer bidrar till andra. Det tror jag att vi skulle må bättre av. Och jag skulle föredra ett sånt lite lugnare tempo. Och ett sånt där hela samhället har mer ett syfte och en riktning framför det konsumtionssamhälle som vi har nu.
tackar. Tack så jättemycket, Hannes.